Nej, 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 nej. Bad zombies. Va? Får du borta? Ja. Jaha, är du här igen? Ska vi campa eller? Ja, du får inte träna här. Jaha, ja, det var inte ens många här. Och sen när det är många så kommer du igen. Like the devil. Vad sysslar den här zombie-match? Alltså. Det där måste du kolla på min video sen. Vid part 5 tror jag det blir. Eller något. För den där sommen, den var vräckad. Tänkte, det där kanske inte blir den högsta. Jag måste väl lägga mig någon gång. Klockan är ju... vad blir den? Just nu är den... Vad är den? 20 över 11. Ja, spelar då. Ja, det är det verkligen. Hör upp på zombies. Ja, typ jag lägger ut de här videorna när vi kör. Liksom, ja, riktig, liksom. Ja. Jag klarar. Bara på grund av att jag hammer och sprayar så får jag headshots. Det är bara PhD inte funkar med grenades så att man kan hålla inne den och överleva. Då kunde man spränga, du vet, hålla grenaderna när det är instakill. Det brukar jag göra ofta på Scansion. Va? Claymores. Jag har det. För att jag är utanför candy shoppen och trainar. Tycker jag ändå vi ska campa någon gång kanske. Ja, i alla fall jag... Det kan ju vara ibland klurigt att träna här. Så den ska vi ta 325. Orkar inte spela mer eller? Grief. Ja, okej. Okay. Ja, och det här är lite Grief on Boroff. Sen finns det Turned också. Faktiskt, på min kappe jag ligger ju bland de 1000 bästa på Turned. Ja, om inte de har gått om mig då. Och relaxing då. Han ligger typ 15:e plats. För han har inte kört skit länge. Han lär gå om honom. Ja. Mm.
Lägga ut lite claymores då. Hammer, hammer. Jag gillar hammer. Även om jag inte hittar hammer direkt. För det gör liksom inget E. Det är bara ham och R. Ja, hammer. Ja, hur ofta använder han hammer? Jag har typ aldrig sett honom använda en klass med hammer. MSMC. Det är väl typ inga andra vad man behöver. Jag har sista zombisen. Ska jag röda den? Två. Jag har den med 400. Va? Du, jag hade 900 någonting. Ja. Ja, det är klart man pratar om slutet. Och dessutom stod jag faktiskt AFK. Okej, nej, jag behöver inte det. Bara noobs behöver nuke. Nej. Han vill... Om han tar den så är det typ... Ja. Eller så är det typ, du vet, han... Han väntar ju tills den blinkar för fullt. Ja. Jaha, vad är det du skrev för dig på Twitch? Pinmap, är det pinsamt? Pinmap, är det pinsamt eller? Ja, jag, alltså på den här livestreamen där... den var inte den bästa jag har gjort alls. Vi mötte faktiskt en klan. Alltså, vet du hur det slutade? Vet du hur det slutade? Vi vann. Det var på grund av en person. Han fick 20 kills. Han var overpower, säger jag bara. Den här matchen var värdelös. Men jag fattar inte riktigt varför det laggas så jäkla mycket där. När jag körde streamen. Ja. Jag fattar, det har jag inte gjort så förut. Jag hade bara min Elgato framme och min, du vet, livestream på Twitch. Ja, vi gör relaxing då. Han kollar ju alltid sin Twitch-kanal när han streamar. Ja, ibland. Inte så ofta. Ja, inte för dig i alla fall. Nej. Vem vill du kolla mest på när du livestreamar? Vem kollar du mest på då? Nature. Jag har den här adopted. Adopted. Har du en... Ja. Ja, nej, inte trappad. Inte... Jag kör nu eller? Jag
Jag kommer göra ett besök till dig snart för jag tänker på Pancha. Ja, just det. Kan du försöka hålla en zombie då, eller? Ja, och det här är början typ av nivån. Ja, den här fick vi. Ja, du. Fortsätt spåna. Nej, fan, heller, fan. Jag blev nästan trappad typ av en crawler och två zombies bakom mig. För crawlers, det är de farligaste i hela spelet, hela zombies. Som du inte behöver ta, hörru. Hoppas jag får mina ögon där gamet. Får inte du heller. Jag undrar ändå, det borde vara svårare för shotgun att få det. Än en knife rank. Och jag märker verkligen att du sprayar zombies. Ja, nej! Alltså, jag avskyr dig. Ja, jag tänker inte springa när det är runda 22, om du inte följer med. Får vi göra då? Semi-training, hiding. Fan, var du börjar spraya nu då? Nej, men nu får du lite av mina zombies jag hade. Du har mer spånställen och sten, tror jag. Ja, eller vadå nu? Men vadå? Jaha, sitter du där? Det här kom till runda 72. Det roliga var att när han gjorde det...